Hallå där. Hör du också till dem som gick på det här aprilskämtet för en förfärlig massa år sedan när vi hade svartvitt tv? Att sätt en damstrumpa framför tvn så blir det färg. Jag gick naturligtvis på det och klippte sönder mammas strumpa, men det blev ingen färg för det. Men väldigt många gick på det här skämtet, det har jag förstått, även om det var en förfärlig massa år sedan nu. Och betydligt mycket senare så gästade samme Kjell Stensson som låg bakom aprilskämtet. Han var teknisk chef på Sveriges Radio. Han gästade mig i studion i Falun för att prata bilradio. Och då tyckte vi att 10 000, det är ju hutlöst dyrt för en bilradio. Vad kostar en sån idag? Glenning, han kör bilar som vi inte ser i något annat trafikmagasin, bland annat den här, en Volvo Amazon, och sätter betyg på de bästa begagnatbilarna. Det är ett omväxlande program det här, och det innehåller också en åktur med båt på Hjälmare kanal. Och vad har nu det med bilar att göra, undrar någon. Men det är så att de första åren så var Trafikmagasinet också ett reseprogram. Sen så la vi över resorna i ett speciellt program som vi kallade Packat och klart, medan vi koncentrerade oss på bilar och trafik. Nu ska vi dra igång det här programmet från 1980, och jag hoppas att du har färg-tv och inte behöver hålla på med sånt här framför rutan. Nu kör vi. Det där var kul. Välkomna till Trafikstudion i Falun och Trafikmagasinet, konsumentprogrammet om bilar och trafik, det sista för den här säsongen. Ja, våren betyder för många att man byter bil, och det ska det här programmet bland annat handla om. Den första bilen, ja, så här kanske den ser ut, 18-åringens dröm. Men verkligheten är en annan. Volvo Amazon har för väldigt många blivit just den första bilen. En bilradio för nära 10 000, är det vettigt det? Ja, vi har granskat marknaden och vad som hänt under 50 år. Och vi har gjort det med vår egen expert Kjell Stensson. Det är en del av vad det här programmet ska ta upp. Men vi börjar med ett brev som vi har fått ifrån Per i Skara. Så här skriver han. Jag är en kille som snart fyller 18 och har sparat ihop till min första bil. Men som nybörjare är det svårt att köpa bil. Jag skulle uppskatta om Trafikmagasinet tog upp den här frågan. Och det har vi tagit fasta på, det vill säga de problem som dyker upp när man köper sin första bil. Den ska vara billig som möjligt, och ändå ska den helst vara i skick som ny. Hur det här går ihop, det har Christer Glenning tittat på. För många ungdomar med inte allt för generös bilkassa är Volvo Amazon det självklara valet. Det är en bil som inte kostar speciellt många tusenlappar att köpa och heller inte är så dyr att äga. Och framförallt så är den billig att reparera. Redan 1957 presenterades Amazonen, och det gör att man genom åren har lärt sig känna bilens fel och brister ganska väl. Rost är nog det värsta för vagnen. Och här, som i bagagerummets ytterkanter bakom reservhjulet, brukar rosten trivas bra. Här hittar vi till och med hål rätt ut i hjulhuset. Men bak till i karosskanterna är inte det enda stället som rosten trivs på en Amazon. I nederkanterna av bakskärmarna, liksom även mellan bakhjulet och dörren, brukar det finnas ordentliga rostangrepp. Här finns förresten en speciell plåtbit för lagning. Rost kan man också hitta i tröskelkanterna, men framförallt så drabbar rosten framskärmarna, speciellt då i framskärmarnas bakkanter. Men vill man slippa rost, ja, då kan man alltid skaffa sig en plastskärm till Amazonen. Hela frontpartiet är mycket rostkänsligt, speciellt runt uttagen för grillen, men också kring strålkastarna och blinkersen. En rostskadad front kan bli en mycket dyrbar affär att reparera.
Från årgång 1962 hittar man den legendariska B18-motorn i Amazonen på 68 hästkrafter. B18-motorn är en mycket pålitlig maskin som för det mesta går mycket länge innan man behöver göra några mer omfattande reparationer. Den är också lätt att jobba med för gör det självare. Men se upp med långmilare, de kan vara hårt slitna. För sin tid måste man säga att det var ganska bra komfort i Amazonen. Stolarna var mer sittriktiga än i många andra bilar. Och den inre säkerheten för sin tid mycket god. Men man sitter lågt i Amazonen och det ger många en känsla av instängdhet, speciellt som fönsterytorna är små. Det är inte många tusenlappar som skiljer i pris mellan en Amazon och en Volvo 140 av något äldre årgång. Därmed kan man utan vidare påstå att man gör en bättre affär när man väljer en 140-modell eftersom man får en bra mycket modernare bil. Bagageutrymmet är större än för Amazonen men har en hög bakkant som gör att det är svårt att lasta in tyngre prylar. Rostsjukan i bagagerummets ytterkanter finns kvar från Amazonens tid. Samma sak är det också med rosten i karossens nederkanter. Så på karosssidan så är det mycket som i arv i 140 från gamla Amazonen. Nederkanterna är lika rostkänsliga på 140. Den här biten kände vi igen från Amazonen. Samma sak är det också med framskärmarna som rosten drabbar speciellt i bakkanten. Men i likhet med Amazonen så finns det även plastskärmar för 140-serien. Motorn ser i stort sett likadan ut i 140 som i Amazon. Men för 140-serien handlar det om en B20, det vill säga en förstorad B18-motor med lite mer hästkrafter. I stort sett är B20 lika pålitlig som gamla B18. Och plats för gör det självjobb är det som synes gott under huven. Interiören i 140 är mer ombonad än i Amazonen. Och man sitter bättre i de här stolarna än i gamla Amazon-fåtöljerna. Glasytorna är betydligt större och sikten från förarplatsen klart bättre än i Amazon. Renault 4 kanske inte direkt sätter nerverna i dallring hos bilentusiasten, men kan vara en bil som är billig för den som enkelt vill frakta sig mellan två punkter. Men det är en gammal konstruktion, snart 20 år, och den har tyvärr föga gemensamt med modernt säkerhetstänkande inom bilvärlden. Bagageutrymmet verkar riktigt bra, men man bedrar sig lite grann. Visst kan man lätt fälla fram sätet och göra den till kombi, men totalvikten hindrar några större lastmängder. Bakskärmarna är skarvade på längden, och där finns det risk för rost, liksom även i karosskanterna. Den här infästningen av bakaxeln är extra rostkänslig, den kan till och med lossna. Under kromlisten på sidorna brukar också dölja sig rost liksom i framskärmarna, speciellt då i nederkanterna. Den lilla klumpen under luftrenan, det är motorn det. Storleken har varierat med olika årgångar, men omkring 35 hästkrafter har man tagit ut. Man sitter ovanligt upprätt i Renault 4 och det gör att det är även gott om plats för baksätespassagerarna. Interiören är annars enkel i överkant, men visst fungerar den. Enkel men funktionell är för övrigt något som går igenom hela konstruktionen av Renault 4 och kanske är det just därför som den här vagnen uppskattas av så många. En häftig jänkevagn, ja det är önskedrömmen för många 18-åringar. Det kan handla om en Ford Mustang, en Chevrolet Camaro eller som här, en Plymouth Barracuda. Ju fetare, ju bättre. Men det finns faktiskt några invändningar mot den här typen av bil. En av invändningarna är bagageutrymmet. Genom den här brevlådan får man inte in speciellt mycket. Det blir nästan fullt om du bara lägger in verktygslådan.
Breda fälgar och däck, ja det är ett måste på bilar av den här kalibern. Men bara däck kostar omkring 500 kronor styck och minst lika mycket kostar fälgarna. Så kommer du undan med en tusenlapp per hjul, ja då har du gjort en bra affär. Ofta handlar det om specialdetaljer på USA-bilarna. Som här, stora förgasare och en löstagbar motorhuv. Visst är det skönt för en motorentusiast att se ett motorrum på det här viset. Välskött och rent och snyggt. Men det kostar både tid och pengar att hålla det i den här konditionen. Och det gör knappast det här till någon vardagsbil. Det är ganska ovanligt att man hittar rost på jänkebilar i trafiken. Det beror på att bilarna antingen är upprenoverade eller ovanligt välskötta. Men ska du skaffa en sån här vagn, se till att den är i bra kondition. Interiören i jänkebilarna brukar inte vara speciellt märkvärdig. Ofta är exempelvis stolarna rent dåliga jämfört med europeiska vagnar. En häftig motor, ja det går klart före en bra komfort. Glänsande krom och lack, det är viktigt på en jänkebil. Även om det som här på en bakaxel är ganska opraktiskt. Knappast en vagn med om man kör omkring i regn och slaskväder. Men vad kostar då den första bilen? Får man en första bil för tusenlappen? Nej, idag räcker inte tusenlappen definitivt va. Men för några år sedan så kunde man hitta vagnar för omkring 1 000 kronor. Idag får du dock räkna med att det handlar om en 3-4 tusen kronor för en någorlunda vettig bil. En Amazon för det priset kan vara skaplig även om man får räkna med vissa reparationer. En 140-serie, alltså Volvo 140, ligger på ett par tusen kronor högre pris än en Amazon. Och det är faktiskt en bra mycket bättre affär för de tusenlapparna. Ska man ha en liten bil, en R4, så är det också någonstans kring 6-7 tusen kronor för en ganska hyfsad vagn som inte är allt för gammal. Men ska man ha en amerikanare, ja då handlar det om betydligt större pengar. En bra amerikanare under 15-20 000, det är ganska svårt idag. Men redan innan bilen har hunnit rulla en enda meter så kommer det en rad utgifter som man kanske inte har tänkt på. Ja, det är riktigt. Vi har ju i första hand bilskatten. Och i vårt exempel med en 68 Amazon så kostar bilskatten 505 kronor per år. Men amerikanaren, Plymouth Barracuda, den kostar 730. Skillnaden finns där, men den är ju inte så stor. Men det ska faktiskt bli värre än så om vi tittar på försäkringen. Den vanliga trafikförsäkringen som man är tvungen att ha enligt lag, den kostar för Amazonen, om vi väljer Stockholmsområdet med 1500 mils körsträcka och ingen bonus, så kostar den 2100 kronor för Amazonen. Men det är dubbelt upp för amerikanaren. Det låter mycket, men det blir ännu värre om vi går vidare och väljer en helförsäkring. För Amazonen så blir det 5300 kronor per år. Men för amerikanaren så blir det hela 14200 kronor. Det är alltså över 1000 kronor per månad i bara försäkring. Det gäller alltså Stockholm. För övriga landet så kan premien sjunka något, men det handlar inte om speciellt stora skillnader. Ja, vad säger man då som summering kring kostnaderna? Ja, innan man väljer en stor bil, speciellt då amerikanarna, så ta reda på vad försäkringen blir. Det är mycket viktigt, för det kan komma som en rejäl kalldusch. Och likaså kolla vad skatten blir. Skatten kan du få reda på via Länsstyrelsen. Vi ska tala om bilstereo och därför så har vi bjudit hit Kjell Stensson, Sveriges Radios egen expert på området. Kjell, du har under lång tid följt utvecklingen på nära håll och du är en av dem som kan mest om bilradio här i landet. Så här såg bilradion ut på 30-talet. Vad kan vi säga om den? Ja, den talar väl lite grann för sig själv. Den var stor och klumpig, rörbestyckad. Och dessutom på den tiden fanns det bara mellanvåg. Va? Det var ingen särskild ljudkvalitet ifrån den. Men den var säkert en stor sensation på sin tid. Men sen dess har hänt mycket. Vad betecknar du som det största framsteget? Ja, det var två saker. Det första är transistorn som ju har revolutionerat hela den elektroniska industrin som är liten, oöm och långlivad och strömsnål. Och på moderna tid har ju kommit de här mikrodatorerna som en slags, ja, vad ska man säga, konstgjorda hjärnor som man kan tala om för vad de ska göra, så gör de det snällt när de blir tillsagda.
Det ska vi visa exempel på. Idag är bilradion väldigt vanlig. Den sitter i 3 bilar av 4. Och vi vet också att medelbilisten lägger ner runt 1500 kronor på sin bilstereo. Men bilen som lyssningsrum, det är väl långt ifrån idealiskt. Det skiljer ju sig från vardagsrummet. Ja, det gör det. Det är litet. Det är väl en 2-3 kvadratmeter. Och dessutom så har du ju en inredning genom stoppningen i bilarna som gör det rätt olämpligt att lyssna. Man tittar på det rent teoretiskt, men det är ju inte alltid teori och praktik överensstämmer. Jag är nog positivt överraskad hur bra det kan låta i en bil där man sitter där och lyssnar. Det har ju den fördelen att det är ett litet rum, så att det här antalet watt som det talas om, som är ett magiskt begrepp när det gäller förstärkare, det behöver i princip inte vara särskilt stort. Vi har samlat samtliga fabrikat på den svenska marknaden här omkring oss. Det är en imponerande samling och vi ska ta en del exempel ur det. Men först har vi 3 typer av apparater som vi ska utreda vad det är för någonting. Först har vi den rena radioapparaten. Ja, den var den där man kan lyssna på radio med över 2 stycken högtalare. Det är en typ och den är väl ganska vanlig. Sedan har vi, man kan säga, en påbyggnad på den här där man har radio kvar, men så har man också försett den då med möjligheter att spela kassetter. Och slutligen så har man då det som man kallar för komponentanläggningen, där man alltså har separata byggstenar ungefär som man har i en musikanläggning hemma, där man har alltså en särskild radioenhet, en särskild kassettenhet och en särskild förstärkarenhet. De 2 första får man väl plats med i de här urtagen som finns framme på instrumentpanelen. Men den här sista vi såg, där måste man ha särskilda anordningar för att bygga upp dem. Den sista vi såg kostar för övrigt också runt 6 000 ska vi säga. Det här, det är en nyhet. Mikrodator nämnde Kjell, och det är precis vad den här apparaten från Philips innehåller. Den här kan man programmera samtliga radiosändare som finns i det område man kör. Lyssnar man till exempel på program 3 så behöver man aldrig röra inställningen på radion. Radion växlar automatiskt till de sändare som har starkaste signalen. Vad kan vi säga om det här? Ja, det är en väldigt vettig sak att ha, särskilt om man kör långa sträckor i landet. Man kan ju programmera den här så att man kör från Ystad till Haparanda och lyssnar på, låt man säga, P3 och får hela tiden in med bra kvalitet, men och kanske lyssnar på 15-20 olika sändare hela tiden, men man har inte märkt när de har gått över ifrån den ena sändaren till den andra. Om man behöver den i stadstrafik, låt man säga Falun eller Stockholm, är väl kanske lite mer tveksamt, för där har man i allmänhet bara 3 sändare att ta emot, och då finns det ju enklare anordningar som man då kan programmera för P1, P2 och P3. Här har vi en annan nyhet. Den kommer ifrån Blaupunkt. Den här bilradion, den har en inbyggd mikrofon. Och den här mikrofonen, den avlyssnar bullret i kupén. Och när bullret ökar, då drar den automatiskt på volymen. Vi ska se hur det här fungerar. Och det var musik. När jag pratar högre nu, närmare radion, då kommer den att höja volymen som vi hör. Vad kan vi säga om det här, Kjell? Jo, det är väl en rätt trevlig sak att ha, men jag vet inte, personligen tycker jag nog att den kanske är rätt umbärlig. Man får den ju inte gratis, men det är en elegant teknisk konstruktion, det ska jag gärna medge. Ja, tekniska konstruktioner är det gott om. Här har vi ett, ska vi säga, något som har blivit modeord. En booster. Vad är en booster, Kjell? Ja, en booster är en särskild effektförstärkare. Om du har en vanlig radio så kan du inte få ut mer än en viss ljusstyrka ur den förrän det börjar låta illa. Har du en booster, då kan du alltså, det är en slags efterbrännkammare, då kan du öka ljusstyrkan med hjälp av boostern, så du nästan kan låta som ett kringrullande diskotek. Du kan få enorma ljusstyrkor. Jag har ett exempel till på här, en equalizer. Vad är det? Ja, en equalizer, det är en slags, vad ska jag säga, ljudkurveutjämnare. Jag sa i början här att när du lyssnar i sånt litet utrymme som i en bil, så
får du vissa toppar och dalar i ljudåtergivningen. Det är ofrånkomligt, och då kan du med hjälp av den här så kan du liksom skräddarsy ljudåtergivningen till bilens akustik. Du kan få mera bas om du vill ha, du kan få mera diskant och så vidare. Vi ska titta eller lyssna på det. Det kan alltså bli rätt stora skillnader. Radioantenner, ja, det kanske man tycker är rätt enkelt, men det är väldigt avancerat. Kjell, du har en antenn. Vad kan du säga om den? Ja, det här är en antenn som har en inbyggd förstärkare i sig. Jag är väl tveksam om den spelar kanske så stor roll som man tror. Den förstärker alltså signalen, programmet som man tar emot, men den förstärker också störningarna, och då blir ju egentligen nettoresultatet inte någonting att tala om. Här har vi ett annat exempel på antenn. Det är en motordriven antenn, och för en sån får man ge mellan 300 och 500 kronor. Men i vårt klimat så fungerar de här inte speciellt bra. Det är kall, kylan och saltet gör att de slutar att fungera som regel bara efter några månader. Nej, då räcker det faktiskt att investera kring 50-lappen i en sån här vanlig antenn. Ett vanligt spröt helt enkelt. Var på bilen man sätter antennen, det är också viktigt. Ja, antennen har ju till uppgift att fånga in programmet. Men man kan inte undvika att den också fångar in de störningar som finns i bilen. Och där finns ju en hel del störkällor från bilens elektriska system. Och det finns vindrutetorkar och sådant. I allmänhet så tror jag att man når bäst resultat om man sätter antennen så långt bort från bilmotorn som möjligt. Och det skulle i så fall vara på någon av bakflyglarna. Störningar nämnde du, Kjell, och det har vi ett exempel på här. Vi ska lyssna på ett band. Låter det så här när ni lyssnar på bilradio, då ska ni göra någonting åt det. Det här är elektriska störningar som går in från bilens tändsystem. Bilen är visserligen avstörd när man köper den, men det räcker inte alltid. Det finns en mängd så kallade filter som man kan avstöra de olika störkällorna i bilens elsystem. Högtalare har vi inte talat om, men det ska vi göra. Normalt är väl att man fäller in en sån här högtalare i bilens dörr. Men på senaste tiden har det blivit mode att istället för en högtalare fälla in fyra i varje dörr, alltså kanske 16 högtalare då i en bil. Varför det? Ja, det är, tanken bakom det här är att har man flera högtalare så kan man skräddarsy var en av högtalarna för att återigen ta hand om en viss del av tonområdet, och då blir det ju lite mer optimalt. Jag vill nog rent allmänt säga att när det gäller högtalare och sådant så bör man prova. Det är ju ändå man själv som ska ha ljudanläggning, och det är man själv som har auktoritet på det här området. Personligen föredrar jag väl att ha bilarna eller högtalarna sittande längst fram i dörren så högt upp som möjligt. Man bör kanske då förvissa sig om att man får fuktsäkra högtalare, för det händer ju att det kommer in vatten den vägen, och så kan man då komplettera dem med ett par högtalare som man lägger framme på instrumentbrädan av den här typen eller annat. Då tycker jag att man får en ganska hygglig ljudkvalitet. Men det finns en oändlig massa variationer hur man ska ordna med högtalarna, och jag tror nog att man ska prova sig fram där. Det kan ge god utdelning. Ja, det finns en mängd variationer överhuvudtaget när det gäller bilstereo, från den enklaste bilradion för 400 upp till anläggningar upp mot 10 000. Jag tackar dig, Kjell, för att du ville komma. För den som vill veta mer om det här kan man titta i bilstereohandboken som utges av Bilradioinstitutet. Det är en bra liten bibel när det handlar om såna här frågor. Ja, som vi har sett så är det ingen konst att plocka ihop dyra anläggningar. Men har man en sån här dyr anläggning i bilen för åtskilliga tusenlappar, då får man också räkna med att risken för inbrott ökar avsevärt. Dyra anläggningar drar till sig tjuvar som magneter, säger Stöldskyddsföreningen. Och oavsett om apparaten är dyr eller inte så kan det finnas annat i bilen man vill skydda mot inbrott, och det finns det effektiva stöldskydd för. Inbrott!
Nej, den gången lyckades det inte. Förklaringen är den här. Ett elektroniskt tjuvlarm som vakar över bilen. Hjärnan består av den här lilla svarta lådan som övervakar och utlöser larmet. Kontakterna fungerar som känselspröt. När någon försöker öppna en dörr, motorhuven eller bagageluckan så startar larmet. Efter en minut tystnar signalen automatiskt tills nästa stöldförsök. Så länge larmet är inkopplat går bilen heller inte att starta med nyckeln. Först måste man koppla ur larmet och det gör man med en specialnyckel. Också en otrovärd bilstereo får vara i fred. Det svarar larmet för. Det här var ett bra tjuvlarm, men det finns också dåliga. Rikspolisstyrelsen har nu fått regeringens uppdrag att sanera marknaden. Ja, så ska vi också konstatera att vi har fått en ny motorsport här i Sverige. Det är en bilsport som hittills går under namnet Stock Race. Och man kan väl enkelt säga att det är en blandning mellan gamla hedliga stockar och rallycross. Men det fina med den här motorsporten är att man kan använda nästan vilka bilar som helst. Just för att man ska hålla kostnaderna nere. Och bilen, ja, den bör helst inte vara värd mer än ungefär 4 000 kronor. Det är nämligen så att efter tävlingen så måste de deltagande förarna förbinda sig och sälja just sin tävlingsvagn för 4 000 om det finns någon annan förare som vill köpa den. För en tid sedan när det var Sverigepremiär för den här stockrace-sporten, ja, då kom det hela 10 000 åskådare och hela 180 förare. Så nog var det intressant både för förare och publik alltid. Du var ju själv med och körde här vid premiären. Hur gick det? Ja, det var onekligen en ganska rolig tillställning, men för min del gick det inte så bra. Jag köpte en gammal Amazon för ett par tusenlappar och det var inget fel på den bilen. Det var jag själv som sjabblade bort mig när jag skulle starta i ett av uttagningshiten. Men det blir flera tag och flera tävlingar och då ska vi allt vara med och buffas ett tag till. För visst är det en skojig sport. Så ska vi titta på den nya Volkswagen Passat. Efter 7 år och drygt 2 miljoner tillverkade bilar så är det dags att hälsa den här vagnen välkommen. Det är en ny modell i samma skola som den gamla med lättbyggnadstekniken. Det är en halvkombibil med ett delat baksäte. I Sverige så kommer vi att få 3 olika motorer i den här vagnen. Dels en 4-cylindrig bensinmotor på 75 hästkrafter och dels den vanliga Volkswagen 4-cylindriga diesel. Men dessutom kommer man också få en 5-cylindrig bensinmotor på 110 hästar. Och det är för övrigt samma motor som sitter i Audi 100. Inutrymmena har blivit bättre i den nya Passaten. En liten rolig detalj är en snålspararinstrument som talar om när man ska växla. En gul lampa tänds när det är dags att växla. Allt för att köra billigt. Så ska vi dela ut en liten blomma till Saab som har tänkt på de handikappade när det gäller att köra och åka bil. Med en speciell ombyggnadssats så kan man få de här stolarna i Saab 900 att bli helt svängbara. Och det gör det lättare för rullstolsbundna att både ta sig in bredvid förarplatsen och bakom ratten. Det vore onekligen bra om fler bilfabrikanter kunde ta vara på sådana här konstruktionslösningar så det blev lättare för rullstolsbundna och handikappade att köra och åka bil. Nu ska också trafiken på vattenvägarna beskattas. På budgetdepartementet utformar man nu som bäst förslaget till beskattning av fritidsbåtar. Men hotet om skatt har inte nämnvärt påverkat handeln med fritidsbåtarna. För medan bilhandeln talar om kris och husvagnsbranschen har det allmänt kärvt, ja då blomstrar det för småbåtsförsäljarna. Exakt hur den här skattereformen kommer att slå, det vill man på budgetdepartementet inte berätta. Men experterna där understryker att i första hand är de dyra lyxbåtarna som man vill klämma åt, inte den lilla familjebåten. Och det här, det kan ju kännas lugnande i en tid när allt fler upptäcker vårt lands unika vattenvägar, hela 70 mil med rekreation. Det här är Hjälmare kanal som förbinder Hjälmaren med Mälaren. En vattenled med anor från 1600-talet som under åren trafikerats av såväl last- som passagerarfartyg på sträckan Örebro-Stockholm. Men idag är bilden en annan. Idag har fritidsbåtarna tagit över.
När vi besökte Hjälmare kanal i somras var det trångt i den nedersta av kanalens 9 slussar. Kanalen är 13 kilometer lång och höjdskillnaden är 24 meter. Så det tar sin tid att klättra steg för steg från Mälarens och Arbogaåns nivå upp till Hjälmaren. Det är väl det jobbigaste man har, det är att slussa. Så att det är väl mest att man inte går emot någonstans. Man är ju rädd om skrovet och så här. Det är ganska hårda ord de bodde ibland. Ja, en del skriker väl och gapar på varandra. Nu måste man ju skrika för man ska överrösta vattenbruset ofta. Men det förekommer nog att det skälls en hel del. Det gör det. Vem är det som bestämmer ombord här? Ja, jag vet inte, vi bestämmer väl ungefär lika mycket båda två. Tror jag. Jag vet inte. Så småningom är den första slussningen klar och båtarna har lyfts de första metrarna upp mot Hjälmaren. Och man kan fortsätta sin resa i kanalen. Hjälmare kanal är den kortaste av Sveriges 10 stora kanaler. Sammanlagt finns omkring 90 mil farbar kanal i landet. Och de här kanalerna utgör en unik möjlighet för fritidsbåtarna att förflytta sig mellan de olika vattendragen i det mellansvenska inlandet. Allt fler människor skaffar sig fritidsbåt. Man väljer att tillbringa semestern längs vattendragen istället för i husvagnen eller sommarstugan eller på charterresan. Ja, det är andra säsongen bara som vi har. Förra året var vi ute 4 veckor. Våra var ute på en halv. Istället för sommarstuga det här? Ja. Och sen är vi ute varje helg nästan. Och med det är alltså vårens sista trafikmagasin slut. Men vi är tillbaka i höst igen med 12 nya konsumentprogram om trafik. Hör gärna av er till oss på trafikredaktionen här i Falun med frågor som ni tycker att vi ska ta upp. Vi ses alltså i höst igen. Tills dess, ha det så bra. Hallå där, gillade du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.